Välkomna till Malmö, Malmö stadion och Kvällspostengalan, säsongens andra stora internationella gala i Sverige. Att vårt lilla land kan hysa två så här fina tävlingar är ju förnämligt. Vädret har blivit bättre än det var tidigare på dagen. Det är lite soldis och om makterna är med oss så finns det nog förutsättningar för fina resultat och fina kamper. Det som möjligen saknades lite grann i fjol på Kvällspostengalan. Men med Awita mot Ondieki, Carl Lewis mot Calvin Smith, Boka mot Boka som ni ser här i bild. Butch Reynolds mot Danny Everett och Patrik Sjöberg mot Hollis Conway för att nämna några så ska nog det här kunna bli en riktigt, riktigt bra tävling. En gren är redan avslutad, nämligen släggkastning. Det här är amerikanen Judd Logan. Ganska bra tävling. Här landar släggan som längst för Ljudlogan denna dag. 86-86. Och det är resultatet som blir han trea i släggtävlingen. Ljudlogan från Ljudlogan. Det här är den svenska 80-metersmannen i slägga, Tore Gustafsson från Mölndal. Som satte svensk rekord i Finland i somras, 80-14. Och nu för tiden är Tore nästan alltid missnöjd när han inte kastar över 80, trots att han bara gjort det en gång. Där ser ni att det inte är 80 meter, men Torets längsta kast idag mäts till 77 meter och 12 centimeter. Och det ger honom andra platsen i denna släggtävling. Tore Gustafsson från Mölndal. Och här har ni världsrekordhållaren Yuri Sedish från Sovjetunionen. En väldigt meriterad gosse, världsrekordhållare på 86-74. Det resultatet gjorde han 1986 vid EM i Stuttgart. Och han har vunnit mängder av internationella titlar, denne Yuri Sedish. Här är han alltså på Malmö stadion. Strax över 80 meter. Tre kast hade han över 80 ikväll, Yuri Sedish. Det längsta mäts till 80 meter 78 centimeter. Och det vinner han släggtävlingen på tvåa, alltså Tore Gustafsson. Yuri Sedish. Börjar bli lätt grånad. Ja, han har varit med några år. Det drar ihop sig strax till det som på förhand ser ut att vara en av de verkliga höjdpunkterna i den här galan, nämligen loppet över 3000 meter slätt. Här finns Saida Wita på startlinjen och bara det borgar ju för att det ska kunna bli ett fint lopp. Men arrangörerna har verkligen lagt sig vinn om att i det här loppet skapa förutsättningar för ett världsrekord. Man ska ju inte tala om världsrekord i onödan så att säga. Men jag tror att idag finns alla förutsättningar för att världsrekordet Henry Ronos 7.32,1 ska kunna hotas. Därför att förutom Awita finns i det här loppet kenianen Jobes Ondieki och mexikanen Arturo Barrios. De två som kanske har varit den här säsongens främsta långdistansare. Johnny Danielsson finns med också. Jagar det svenska rekordet. Har varit oerhört nära ett par gånger. Och här finns också Sidney Marie och kenianen Charles Cheruiyot. De båda kommer att tjänstgöra som harar i det här loppet. Och mer meriterade harar än så är naturligtvis oerhört svårt att finna. Vädret är
bra för långdistanslöpning vill jag påstå. Det blåser lätt. Det är en aning svalt i luften. Men ändå inte så att det ska kännas för kallt för löparna. Här är beställt rekordfart. Både Awita och Ondieke har uttalat sig så att de gärna vill att herrar Marie och Chariot ska sätta bra fart från början. Där såg ni med nummer 2 Jonny Danielsson förresten. Det svenska rekordet innehas av Dan Glans, det är 7.42 och 24, alltså 10 sekunder sämre än världsrekordet. Och här Awita. Vilken form Awita är i är väl en aning osäkert. Han kommer precis som många andra från ett lite uppehåll för träning nu. Han har legat på hög höjd i Davos och tränat. Precis som värsta konkurrenten Ondieke också har gjort. De har inte tränat tillsammans. Ondieke berättade i en intervju i Sportnytt igår att de bodde på samma hotell, åt frukost i samma matsal, men någon träning tillsammans ägnade de sig inte åt. Said Awita har jagat det här rekordet många gånger. Han har nog världsrekord i att missa det här världsrekordet med liten marginal. Jag tror att han 3 eller 4 gånger har varit inom en sekund från världsrekordet på 3000 meter. Nummer 5 är Ondieki. Arturo Barrios har nummer 7 där i vit tröja och röda byxor. Fler svenskar finns med, Mats Eriksson och Patrik Nilsson. Patrik har 6, Mats har 10. Patrik gjorde ett fint lopp på DN-galan och Mats visade ju på SM att formen kanske är på väg. Den inte är så dålig ändå, även om han tidigt på säsongen inte for fram lika snabbt som han har gjort tidigare år. Men nu ska vi se på de första varven här. Jag tror att vi redan där kan få ett litet hum om ifall de här löparna nu verkligen på allvar går in för att försöka slå världsrekordet. Vi kan ha i minnet att varven bör gå på ungefär 60 sekunder blankt för att det ska vara världsrekordfart. Och här rusar Charles Chariot till täten och följs av Marie, helt enligt planerna. Sen går Danielsson upp till tredje och det kanske är mer oväntat. Medan Awita parkerar väldigt långt bak. Och det är en snabb rusning alldeles i början utav hararna. Awita lägger sig ungefär mitt i fältet. Ondieki ligger just nu på första, andra, tredje, fjärde, femte plats. Det ser ni inte i bild. Där ser ni bara hararna och Danielsson som plötsligt hamnar i ett vakuum där. Barrios leder klungan för Ondieki och Awita. Och här väljer man alltså att inte gå med hararna. Möjligen var rusningen för våldsam. Eller också så är de inte upplagda för världsrekordtempo. Därför att nu ser ni att de här hararna gör ju ingen som helst nytta i det här loppet som det ser ut nu. Ondieki har nu bakom de här gått upp till tredje plats i alla fall. Och vi knäpper mellantiderna, tror jag, på de tre löparna istället. De gör ett varv på 62 sekunder. De får inte göra allt för många sådana om det ska finnas någon chans till världsrekord. Hararna är nu 20-30 meter före som ni ser. Barrios nu först i nästa klunga. Där ser ni mellantiden på 800 meter för, men den är då för hararna i täten. Och när de kommer upp mot 1000 så ska vi knäppa klockan på
loppets trea. Jag tror att det är intressantare än att se vad Chariot nu får när han stormar fram mot mållinjen. Den första kilometer på 2.27 för hans del. Men nu ska vi se vad trion Barrios, Ondieki och Awita har. De har 2.33. Ett nytt varv på 62 sekunder. Ska det bli rekord krävs en fartökning. Jag tror att de här tre kan pressa varann till ganska hårda farter mot slutet. Och Johnny Danielsson är nu, om vi tar bort hararna, femma i loppet. Strax bakom den här ledartrio. Och Chariot springer på. Marie sen, och så kommer den här trion då. De gör ett varv nu på 63, nästan 64 sekunder. Chariot och Marie. Så kommer de tre. Och sen kommer norrmannen Halvorsen och Johnny Danielsson. Och nästa klunga anförs av Graham Fell, den kanadensiska hinderlöparen. Och Patrik Nilsson fanns med i den klungan också. Och allra sist i den ligger Mats Eriksson. Och det är nu tre varv kvar när Awita passerar mållinjen på 4.36. Då har Chariot klivit av. Ett varv på 63.8 igen för täten. Och jag tror att vi ska inrikta oss på hur denna kamp ska sluta mellan de tre där framme. Ondieki besegrade ju Awita på 5000 meter tidigt den här säsongen. Det var Awitas första nederlag på 5000 meter sedan han blev löpare av internationell klass. 5.13 passerar de 2000 meter på. Och 5.15 då ungefär för Johnny Danielsson. Om Johnny orkar avsluta så starkt som han, vi vet att han kan göra, så kan det bli en riktigt bra tid. Och ett nytt varv på 63.8. Nu är det två varv kvar och nu är det intressant att se vad Maries roll i det här loppet är egentligen. Arrangörerna har sagt att han är hare. Han skulle dra till 2000 meter. Men nu vet det tusan om inte Marie tar en rövare här. Och hänger sig kvar i loppet. Och han har ju fortfarande 15, nästan 20 meter. Han har säkert 20 meter till den här trion löpare som egentligen ska vinna det här loppet. Och nu går Johnny Danielsson också om norrmannen. Upp till femte plats. För nu tror jag vi räknar med Marie igen. Även om de tar in på honom nu i kurvan när det är 600 meter kvar. Och nu kommer det att bli en enorm rusning på sista varvet bland de här tre som nu ska jaga Marie. De tar in på honom. Men fortfarande har han ju ett ganska bra försprång när sista varvet börjar. Och när sista varvet börjar så är klockan på 6.46 för Marie. Och för Danielsson på femte plats är tiden 6.51. Det blir inget svenskt rekord för Danielsson. Men det blir en bra placering. Och nu börjar Ondieki köra där. Och Awita går upp jämsidigt som honom. Och nu tar de in. I flygande fläng tar de in på Marie. Och Barrios håller fortfarande undan. Och nu har han bara 5 meter Marie.
Men Awita väntar. Det är Ondieke nu uppe på andra plats. Men Awita ser ut att löpa lekande lätt. Och nu är det Ondieke eller Awita. Och Awita har inga som helst problem att dra ifrån och vinna det här loppet. 7.43, Ondieke tvåa, Barrios trea, Marie fyra, klarar sig in precis före Danielsson som kommer in på 7.48-49 ungefär. Och Mats Eriksson går i mål där på 8 minuter blankt och en tröttnande Patrik Nilsson kommer strax efter. Jag tror att Said Awita väldigt gärna ville ha den här revanschen. Ja. Det var ju så här han förlorade mot Ondieke, det vill säga ungefär som Marie låg nu, så låg Ondieke i det loppet, fick en väldigt, väldigt stort försprång och Awita upptäckte det för sent och startade sin spurt alldeles för sent och han inte kapp. Det hade kunnat gått så här också, nu var Marie väldigt trött när sista varvet började. Han var det och uppenbarligen så ville de här killarna, kände sig inte mogna eller upplagda för att försöka attackera världsrekordet i det här loppet. Utan här var det segern som var det viktiga. Kanske att hararna startade lite väl optimistiskt. Det blev ett sånt våldsam lucka på en gång. Det kanske var där lusten för rekord försvann. Ja, det är ett underbart steg han har, Awita. När han kopplar om från långdistans till sprint nästan när han kommer in på upploppet. Han tänjer ut steget lite grann och ökar frekvensen och långa lätta kliv. Det är just här i jämförelsen med Ondieke som han ser Awitas otroligt breda register som löpare. Här har han ju nytta av sin snabbhet, den snabbhet som Ondieke inte besitter. Tre tjuvstarter har det varit i damernas 100 meters lopp. Det här ska bli fjärde försöket från innen. Alice Brown, USA. Merlin Otti, Jamaica. Sheila Eccles, USA. Rochelle Stevens, USA. Gunilla Asgard från Emma i svensk mästarinna i år. Henne har ni där med den blonda kalufsen. Och så på den sjunde banan häxspecialisten Linda Tolbert. Också hon från USA. Fjärde försöket. Lite bättre den här gången då. Ska vi se om det inte blir Merlin Otti som vinner här. Möjligtvis kan Eccles hota henne, men det blir Otti som är fullständigt suverän. Vem blir tvåa? Alice Brown tror jag tvåa. Möjligtvis 10.97 för Merlin Otti. En mycket bra tid. Hon har i år tidigare gjort 10.95. Har ett personligt rekord på 10.87. Och gör nu alltså en tiondel sämre Merlin Otti som samlar på bronsmedaljer från stora mästerskap. Hon har 5 OS och VM-brons och så har hon också 1 silver, Merlin Otti. Ser ni att Otti är först redan i starten. Rochelle Stevens kommer väldigt bra här och frågan är om hon tar sig förbi Eccles. Det gör hon. Och Alice Brown blir trea. Segertid 10.97 alltså för Merlin Otti. Det är Peter Lidén från IFK Växjö som har klarat 5.60 i stav i år. Nu ligger ribban på 5.51. Men det går ju alldeles utmärkt. 5.51 för Peter Lidén. Ribban i höjdhoppet ligger på 2.31. Patrik Sjöberg har rivit en gång. Han har förut klarat 2.20 och 2.25. En man har klarat 2.31. Det är Hollis Conway från USA, OS-silvermedaljören. Och nu gäller det för Patrik då. 2.31, det är en tangering det av
stadionrekordet här i Malmö. Där Patrik tidigare aldrig lyckats riktigt bra. Och nu är han ju lite illa ute också den här gången. Peter Borglund från Gävle i spjut. Peter som i år har kastat 82 och 42 som bäst. Och det här är i trakterna av hans årsbästa. Peter som alltså ligger bland de 10 bästa i världen i år. Det här kastet mäts till 82 och 10. Mycket bra. Och här har ni ett startfält på 100 meter för herrar som är meriterat, minsann. Carl Lewis finns med och där har ni honom från Santa Monica Track Club i Kalifornien. Det här är ett fält som rymmer 3 stycken från OS-finalen, en juniorvärldsmästare plus dessutom också årets världsetta. 7 amerikaner av de 8 i startfältet. Den 8:e är Shidi Imo från Nigeria. Vi har Marty Crowley på innerbanan. Han har ni där, tävlandes för MAI, men han är från USA och har ett personligt rekord på 10,25. Leroy Burrell, årets världsetta. 9,94 har han gjort i år. Burrell. Sen har vi på den 3:e banan. Där bakom har vi honom, Dennis Mitchell från USA, 4 i OS-finalen förra året. 10,03 i år, amerikansk studentmästare. Och så Carl Lewis på bana 4. 5 individuella OS-guld och 3 individuella VM-guld. Calvin Smith på den 5:e banan. Han slog ju Carl Lewis i Oslo i den stora galan där i slutet av juni. Andre Kayson. Så han från USA, junior-VM 1 för något år sedan. 10,04, personligt rekord. Och så Shidi Imo från Nigeria har också gjort 10,04 som bäst. Och på den yttersta banan, bana 8, ska vi ha Mike March. En också det väldigt meriterad amerikan har ett personligt rekord på 10,07. Som ni hör, det är bra personliga rekord i det här startfältet. Det är Marty Crowley alltså som har det sämsta personliga rekordet med 10,25. Sen är det 3 man som har gjort under 10. Carl Lewis. Som nog gärna vill spöa Calvin Smith och ta revansch för den där förlusten han led i Oslo. Lewis som alltså har 8 individuella guld från VM och OS. Intressant med den här juniorvärldsmästaren Kayson. Han slog Calvin Smith här i förrgår i Budapest. I Budapest, ja. Så är det då dags. Carl Lewis alltså på bana 4, Calvin Smith bana 5 och Dennis Mitchell bana 3. Sen har vi ungtupparna Burrell och Kayson utanför den trion. Burrell bana 2, Kayson bana 6. Blir det en omstart. Damernas 100 var det 3 tjuvstarter. Vi får väl hoppas att det inte blir lika många här utan att grabbarna kan komma iväg i det andra försöket. Det var ju lite så också på DN-galan tidigare att det var många tjuvstarter. Jag undrar om det är så att svenska starters håller lite längre. Att de är vana att skottet kommer lite snabbare. Yeah.
andra försöket då. Calvin Smith bredvid Carl Lewis. Calvin Smith, dubbel världsmästare på 200 meter. Jag tycker väl att Lewis fick en ganska bra start ändå. Men vinner han det här loppet? Det gör han förmodligen. Jajamän. Carl Lewis. Sen var det jämnt. Det är nästan lite oroligt där ett tag att han inte skulle vinna. Det var många som låg i jämnbredd. Men som alltid så är Carl Lewis oerhört stark. De sista meterna in mot mållinjen. Det var tredje banans Dennis Mitchell som hade greppet ganska länge. 9.93 står det i rutan. Men det står 10 och 11 på en annan tavla här, för jag undrar, ja. Vi får väl se när vi får de definitiva tiderna i damloppet här, hur vi ska tolka tidsangivelserna vi får. 10 och 11 kanske låter lite mer troligt. De vill förmodligen ha lite varmare väder än vad det är, Carl Lewis och de andra i det här fältet. Det är dessutom en svag motvind. Det var Mitchell som startade bäst. Och Calvin Smith är inte alls med i det här loppet. Utan det blir Lewis, men det blir väl Kason som är tvåa. Och Leroy Burrell som är trea. Här får ni en stilstudie av en av världens främsta idrottsmän genom tiderna, Carl Lewis. Patrik Sjöberg nu då, tredje och sista chansen på 2:31. Kom igen nu Patrik, nu gäller det. Åh, vad skönt. Åh, vad skönt. Jag tror att den relativt stora publiken här på läktaren drog en suck av lättnad där. Det är ju trevligt att ha Patrik Sjöberg kvar i tävlingen. Och det finns ju utrymme för åtminstone några centimeter till i det hoppet. Damernas resultat på 100 meter har kommit och det stod 10.97 i rutan förut. Här har vi den officiella tiden. Den ska vara 11.15 på Marlene Ottey från Jamaica. 11.15 alltså segertid. Tvåa Rochelle Stevens i USA 11.52. Då kan vi väl kanske gissa att Lewis tid är närmare 10.11 än 9.93. Just det, tiderna i rutan får vi nog reservera oss för. Spjutkastare Peter Borglund, Einar Viljansson, ska kasta spjut. 82 och 10 leder han tävlingen på. Det här är i fjärde omgången. ...82-42 är alltså Peters årsbästa och personliga rekord. 82-10 i den här tävlingen. Oj, det är en bit över 80 meter, men det är väl inte längre än 82-10. Bra nära i alla fall. Det kan inte skilja mycket. Borglund som har haft en liten formsvacka ett tag har inte kommit över 80 meter. Men nu är han alltså tillbaka. Här blir det 81-44 för Peter Borglund. Kan också se ännu en intressant löpning, nämligen herrarnas 400 meter häck. Här finns ettan, tvåan och fyran ifrån de olympiska spelen med. Andre Phillips i USA, Amadou Diaba från Senegal och Kevin Yang ifrån USA. Här finns tre svenskar som på en
Något lägre nivå gör intressanta starter. Peter Eriksson, Niklas Wallenlind och Thomas Nyberg. Från innebanan har vi Josef Kutschej, Tjeckoslovakien. Peter Eriksson, KA2. Andrej Phillips, USA på tredje. Kevin Young, USA på fjärde. Amadou Diaba, Senegal på femte. Niklas Wallenlind på sjätte. Patrick McGee, USA på sjunde. Och Thomas Nyberg från KA2 på den åttonde banan. Det är Nyberg ni ser här. Nyberg som har haft lite ryggproblem, men som nu är fit for fight. Ingen löpare i världen har gjort under 48 sekunder i år. Graham Jamaica väst på 48:20. Och nu är det tredje banans Andrej Phillips som går ut hårdast. OS-guldmedaljören. Det är han som leder loppet. Och Yang och Diaba på banorna utanför är väl de som går närmast. Ligger tvåa, trea. Och svenskarna då. Peter Eriksson får inte alls att stämma. Det går ganska jämnt mellan Eriksson, Wallenlind och Nyberg. Men det är Andrej Phillips. Och det är Kevin Yang som kommer in jämsides. Och så är det Yang som tar över vid den sista häcken. Kevin Young från USA vinner. McGee kommer starkt på ytterbanan och blir tvåa. Och 48:61 visar tiden på tavlan som verkar stämma bättre än de vi får i rutan. Och förmodligen under 50 sekunder ännu en gång också på Peter Eriksson som gör ett nytt bra lopp när han kommer in som, jag tror, fjärde man. Men Kevin Young var starkast mot slutet. Det var ju han som vann 400 meter häckloppet också på DN-galan i väldigt fin stil. Han har sitt årsbästa därifrån, 48:34. Kommer alltså ganska nära det idag, men han bräcker inte. Dunkar i sista häcken rätt så rejält där. Och ni ser att Peter Eriksson på andra banan håller en fjärde plats i varje fall en bit före mål. McGee tvåa, Phillips trea och Peter Eriksson fyra. Och då kan vi säga att Carl Lewis segertid på 100 meter blev 10:13. Tvåa Andre Kayson 10:22, trea Leroy Burrell också han 10:22. 400 meter utan häckar ska det bli nu, och det är också ett sånt här lopp som är väldigt intressant. Ett väldigt meriterat startfält. Tyvärr får vi inte se OS-mästaren Steve Lewis. Han är skadad och kommer inte hit. Men vi får se tvåan från OS-finalen, Burch Reynolds. Och vi får se trean, Danny Everett. Det är två killar som båda har gjort under 44 sekunder. Burch Reynolds är världsrekordhållare med 43:29. Tre man från OS-finalen finns med. Egbonike från Nigeria är den tredje mannen. På innebanan har vi Tim Simon från USA. Trea i år på de amerikanska mästerskapen. Årets världsetta finns på den andra banan, Antonio Pettigrew. 44:27 på tredje banan, Thomas Schönlebe från DDR, världsmästare 1987. Sen har vi Danny Everett, bronsmedaljör i Seoul. På den femte banan sen Burch Reynolds, världsrekordhållaren, tvåa i OS-finalen. Sen har vi på den sjätte banan Gabriel Tiako från Elfenbenskusten. På den sjunde banan broder Reynolds, Jeff Reynolds, Burch Reynolds yngre bror. Och så på den åttonde banan Egbonike, Innocent Egbonike från Nigeria. Femma i OS-finalen i Seoul. Tvåa var Egbonike vid VM i Rom 1987. Har ett personligt rekord på 44:17 den här killen. Han är faktiskt den som kommer på sjätte plats genom tiderna. Det är fem man som har sprungit under 44 sekunder. Egbonike är sexa med 44:17. Det här är ju ett lopp som kan bli någonting alldeles extra. Det här är alltså ett lopp som man har talat om i veckor. Andra arrangörer har ju varit lite avundsjuka på Malmö AI som har kunnat tuffa ihop då de här olympiamedaljörerna, även om nu Louis är borta. Mm. Och jag vet att löparna själva har ju gått in oerhört för det här loppet. Just det. Burch Reynolds är ju en kille som vi kanske såg igår i Sportnytt. Han sa att han
räknar segrar. Han vill vinna det här loppet. Schönleber, världsmästaren från Rom på den tredje banan, har väl inte varit i samma form 88 och 89 som han var 1987. Har Europarekordet på 44 och 33. Det här är Jeff Reynolds som springer på den sjunde banan. Alltså i bakgrunden ser ni sittande där hans bror Harry Butch Reynolds, som i Zürich i fjol sprang på fantastiska 43-29 och slog Lee Evans klassiska rekord på 43-86 som sattes i OS-finalen i Mexiko 1968. Jag tänkte vara det här med Innocent Egbonike. Han hör inte starten, tror jag. Han hör inte startens kommando. Därför blir det omstart. Det är alltså fem man genom tiderna under 44 sekunder. Tre av dem är av de tre OS-medaljörerna i fjol, alltså Reynolds, Lewis och Everett. Och de övriga två är Lee Evans och James. De tiderna är från 1968, OS-finalen i Mexico City. Ska vi hoppas då att Egbonike hör starten den här gången? Det är en fördel. Särskilt om han har ytterbanan. Inte ser om han när de andra killarna sticker iväg. Här är mannen som alltid kommer att ha ytterbanan i fortsättningen på stora 400 meters lopp. Det var ju han som drog upp farten så fint i Zürich i fjol. Den höga fart som gjorde att Butch Reynolds låg i ryggen och åkte med väldigt fint. Och sen kom han ju så otroligt starkt på upploppet också och satte sitt fina världsrekord. Egbonike från Nigeria. Nej, han... Nu gick han ner i sina block. Innocent Egbonike. Han har fem alltså. Världsrekordhållaren. Danny Everett på bana fyra i helrött. Innanför Everett, blå tröja, vita byxor, Schönlebe. Där är de iväg. Reynolds lite långsam i blocken. Men så får han upp farten i alla fall och det är en ganska jämn start. Det är Schönlebe som tappar, det är de tre innersta banorna som tappar lite grann. Nu tycker jag att Reynolds går väldigt bra. Men som ni ser, relativt jämnt. Thiacot startar bra. Reynolds kommer nu i sista kurvan, men Everett är uppe honom. Och det är Everett som leder när man svänger in på upploppet. Danny Everett, ska Reynolds Butch komma nu? Det gör han. Han tar sig förbi, han kommer att vinna det här loppet, gör det där. Före Danny Everett, och vi tittar på klockan som sitter på den stora tavlan här. Den visar 44:33. Men det är då ändå årsbästa för världsrekordhållaren. Tidigare har han gjort 44:61. Glöm tiden i rutan. Vi säger 44:33. Preliminär segrartid för Harry Butch Reynolds från USA. Och vilken kamp det blev om segern. Man saknar ju de två innersta banorna, Simon och Pettigrew, som har gjort väldigt fina lopp på försäsongen. Och kanske brände sitt krut då. Nu är det de här lite mer rutinerade killarna, Reynolds och Everett, som visar vad skåpet ska stå, som det brukar heta. Pettigrew blir väl ändå fyra där. Och så händer det saker då nere i höjdhoppskurvan. Patrik Sjöberg ska göra sitt andra försök på 2:35 som ribban nu ligger på. Hollis Conway har rivit två gånger. Patrik en gång, han slog undan ribban med handen i sitt första försök. Som ni hör så får han ju allt tänkbart stöd av publiken här. Det är olika. En del hoppare vill ha det här stödet. Andra vill ha tyst under koncentrationen. Patrik hör till dem som gärna vill ha
den här pådrivande handklappningarna. Jag blir lite svalt i luften kanske. Yay! Men det är inte särskilt långt borta. Men han tar sig åt det där knät där han har ont. Ja, han har problem med det där knät nästan för jämnan, Patrik. Han brukar kunna ha kontroll på det där patellascenan. Men nu fick han ont och alldeles uppenbart det. En fantastisk fin spjuttävling också. Vi ska få se islänningen Einar Viljalmsson igen. Där har ni honom, nummer 3. Har det som bäst 78-98. Det här är hans sista kast. Och minns han, det blir långt. Han går upp i ledningen, jublar. Kastet mäts till 84-50. Det tar han ledningen med. Peter Borglund har 82-10. Det här kastet är faktiskt det femte längsta kastet i världen i år. 84-50 av islänningen Einar Viljalmsson. Vi har fått tiderna på herrarnas 400 häcklopp där Kevin Young vann på 48-60 före McGee 48-89 och Philips 49-24. Och så var det en fin tid igen på Peter Eriksson 49-71, trots att det inte stämde så där 100% hela vägen mellan häckarna. Jag såg att han fick trippa rätt rejält ner i kurvan. Han är en stark Peter och har nu alltså två lopp i rad gått klart under 50 sekunder. Niklas Wallenlind en bra tid också, 50-58. Det är nära hans personbästa. Thomas Nyberg orkade däremot inte riktigt. Det här är damer som ska springa 800 meter. Här har vi som i så många andra grenar många flickor från USA med. Nummer 1, Julie Jenkins. Nummer 2, Regina Jacobs. Båda alltså från USA. Och i rött med nummer 3, Tina Packala från Finland. Rose Monday, nummer 4. Och Claudette Gronendal, nummer 5. Maria Akraka har nummer 6, Marie Östin nummer 8. Längst ut två amerikanskor igen, Joetta Clark och Lily Leatherwood. Tidsmässigt bäst i det här fältet, Joetta Clark. Jag tror att Leatherwood som startar tillsammans med Clark längst ut är hare i det här loppet. Det är tre stycken av de här flickorna som har gått under 2 minuter. Och det svenska årsbästa tar ju Maria Akraka på 2.03.65 som hon satte i Europacupen i helgen. Hon har ju gått skadad en stor del av säsongen och inte kommit igång på samma sätt som de senaste åren. Får se om hon kan krypa ner ytterligare en liten bit idag. Det är mycket riktigt Leatherwood som tar täten. Jenkins med nummer 1, 2. Och sen ligger Clark snett utanför henne. Men så avancerar då Regina Jacobs. Och det är en snabb öppning. På 59,5 sekund. Ni kan nästan alltid lägga till ungefär 2/10 på de tider som ni får i rutan. Det här är ju snabb fart, inte minst för de svenska flickorna i loppet. Maria Krak och Maria Stin som ligger näst sist och sist, men som ändå inte har släppt kontakten med de andra. Och det är Rose Monday nu som är på andra plats, för det är Jenkins som har täten. När haren nu har klivit av. Det är Jenkins, ja. Och sen kommer Joetta Clark. Och hotar henne. Och Clark är väl den som ska vara bäst av amerikanskarna. Men hon får sig en match här av Jenkins. Och Jenkins håller undan. Och segertiden då.
2.02 ganska precis, och Maria Kraka omkring 2.04, och för Marie Justin ett nytt personligt rekord strax över 2.04. Fint löpt av henne, och segern till Julie Jenkins, sjua på årets amerikanska mästerskap. Clark pressar och pressar, segrar innan i mästerskapen, men hon kommer inte förbi utan får nöja sig med andra platsen. Patrik Sjöberg, tredje och sista försöket nu då på 2.35. Nu har han alla ögon riktade mot sig. Och nu gäller det. Hoppas att knät håller nu då. Han grinade gilla efter första förra försöket. Vi ser det någonting som stör hans koncentration i ett mycket olyckligt läge. Just när han hade gjort sig klar att hoppa. Den där handklappningen vet ni vad den betyder. Nu kommer jag. Nej, det går inte. Patrik stannar på 2.31 idag och blir tvåa i den här höjdhoppstävlingen efter Hollis Conway som nu tog 2.31 i sitt första försök. 1500 meter för herrar ska det bli. Ett startfält som innehåller bland andra Peter Rono från Kenya, OS-segraren från Seoul. Fyra stycken löpare finns med från den finalen. Hans landsman Kip Sherriott som var sjua. Steve Scott i USA var femma. Marcus O'Sullivan från Irland var åttonde man i Seoul. I övrigt flera meriterade löpare. John Walker, OS-segraren från 1976, finns med. Han har varit med länge, men gör i år sin sista säsong, har han åtminstone sagt. Det där vet man ju aldrig. Mogens Guldberg i Danmark, nordisk rekordhållare på distansen. Joe Falcon från USA. Ari Suhonen, Finland, finns med. 800 meters löparen, 1.45.08 på 800 meter i år. Här provar han 1500. Mustafa Lachal från Marocko. Frank Omara, ytterligare en irländare. Pat Scammell från Australien. Och Kemiri från Tunisien. Sahere från Marocko. En svensk finns i fältet. Östen Buskas från Mälarhöjden. Och så en finländare vid namn Jari Väneläinen har vi också. Där har ni Scammell från Australien med nummer 12. De flesta i fältet, de personliga rekorden, ligger mellan 3.34 till 3.38. Det blir ganska trångt där borta, men fältet kommer iväg fint utan allt för många knuffar. En hare finns det här, en kille från Somalia som heter Mohammed Ali. Ej att förväxla med en något större man med samma namn. Och Mogens Guldberg, som ni ser, löper förståndigt. Har tagit sig fram till en fin position. Ja, det kan ju bli sämre att ligga där om hararna springer lite för fort. Men luckan är ännu inte så stor. Risken för Guldberg är ju att han får dra hela fältet istället för att få någon hjälp av hararna. Och då har vi Östen Buskas. Han ligger femma från slutet i röda byxor. 55-56 enligt den där klockan. Har du någon annan tid? Nej, jag knäppte på klungan. De ligger då på 57,5 ungefär. Men det är en bra öppningsfart det också. Joe Falcon som ligger steget före Guldberg. Ja, det är då 3-4-5 steg nu. Han jagar i kapp. De två flyende i täten. Den andra är alltså haren nummer två som presenterar sig här. Det är Kemiri från Tunisien.
Gullberg på tredje plats. Och så är det bara amerikanen Falcon. Det är Marcus O'Sullivan som ligger i rygg. Irländaren som ligger i rygg på halen där. Inom utvärldsmästaren. 1.55.07 på Tunisien Kemiri. Det är fortfarande ganska bra tider. Det lutar väl åt de där 3.34 igen, kan jag tro. Nu närmar sig klungan. Och det är väl Peter Rona nu som rör lite grann på sig. Gullberg fortfarande med sin blonda kalufs. Peter Rona nu förbi O'Sullivan. Strax under 2.40, alltså med ett varv kvar. Ja, det är intressant att se vad Morgan Skullberg kan göra här. Han drar på bra där på bort till långsidan och in i kurvan, 200 meter kvar. Steve Scott går med. Steve Scott upp tillsammans med Peter Rono och den svenska representanten Östen Buskas har släppt och sladdar långt efter klungan nu. Ska vi se om Steve Scott kan ta hem det här, men är det så kommer här. Chariot. Det är Chariot, ja. Kunde man nästan misstänka att Chariot skulle komma. Han blir segrare i detta lopp. 3.35.25. Och vi ska titta här uppe. 3.35.44 står det där. Kip Chariot från Kenya alltså. Löpte lite slalom på upploppet och tog sig förbi både sin landsman Peter Rono och amerikanen Steve Scott och också O'Sullivan som fanns med där fram i täten liksom Gullberg. Segrare alltså på 1500, Kip Chariot. Och dansken Gullberg missar sitt nordiska rekord med ungefär en sekund. Det drar ihop sig till ett fjärde startförsök på 110 meter häck. Vi har alltså haft tre stycken tjuvstarter i det här fältet som domineras av löpare ifrån USA. Framförallt Tony Campbell, OS-bronsmannen i gult på bana 3. Men här har vi längst in Anders Höffer, Tjeckoslovakien. På bana 2 Ulf Söderman i svart därifrån Emma. I bana 3 Tony Campbell. På bana 4, Cletus Clark ifrån USA i blått där med glasögonen. Bana 5, Courtney Hawkins USA. Bana 6, Eric Cannon USA. Två intressanta 22-åringar. Bana 7, Patrick Duffy USA. Och på bana 8, Matt Page. Också han ifrån USA. Mer känd som löpare på 400 meter häck. Tidsmässigt bäst Tony Campbell. Och den här gången, ingen tjuvstart. Och det är Campbell och det är Clark. Och det är väldigt jämnt, men här tar Campbell kommandot. Och Campbell går mot en solklar seger. Ja visst, ingen tvekan om den saken. Sen är det stenhårt mellan Hawkins och Clark. Och segertiden 13.53 preliminärt. Och än rår ungtupparna inte på Tony Campbell. Sergej Bobka ska göra sitt andra försök på 5.61. Han har alltså rivit en gång och nu är det meningen att han ska gå över världsrekordhållaren Sergej Bobka. Det gör han också. Första man över 5.61 i stavtävlingen, Sergej Bobka från Sovjetunionen. Vi har vant oss vid tjuvstarter den här kvällen. En sån har det varit också på 200 meter som står närmast på programmet. Ett lopp med 7 amerikaner och en dansk. Dansken är Lars Pedersen och amerikanerna är en stor del av världseliten. Framförallt kanske olympiasegraren Joe DeLoach som springer på fjärde banan. Han har inte varit så där oerhört framgångsrik i år dock. Så han kanske får en tuff match idag när startfältet ser ut som följer.
på innebanan Andrew Kason junioren som var tvåa på 100 meter här nyss och då sprang mycket bra. På andra banan Henry Thomas. Men de ser ni där. På den tredje Dennis Mitchell, årets studentmästare. På fjärde då OS-segraren Joe DeLoach. På femte dubbel världsmästaren Calvin Smith som inte hade någon lycka med sig i 100 metersloppet alls. På den sjätte Floyd Hurd, årets amerikanske mästare. På den sjunde Mark Witherspoon. Och längst ut Nordens bästa 200 meterslöpare Lars Pedersen ifrån Danmark. Andra startförsöket går bra. Kason på innerbanan får en bra start. Tredje banan Mitchell också och Joe DeLoach ligger klart efter när han kommer ut ur kurvan. Näst yttern där, Witherspoon går också bra. Men Hurd är det som tar över. Floyd Hurd leder. Och Floyd Hurd vinner. Och han vinner ganska klart också. 20:60 stannar klockan på tavlan på. Och den amerikanske mästaren tar alltså hem det här. Ledningen växlade ett par gånger genom kurvan. Men på upploppet så var Hurd den klart starkaste. Han är tidsmässigt tvåa i världen i år med 20:09. Och utgången ur kurvan här börjar han komma. Kason på innerbanan går också bra. OS-mästaren på fjärde banan DeLoach kommer de allra sista stegen och bärgar andra platsen före Dennis Mitchell. Det här skottet gäller herrarnas 800 meters lopp. Ett högklassigt fält, dock utan att vara av allra yppersta märke. Dock finns Johnny Gray med, amerikanen. Martin Enholm har vi med också, vår bästa svenska 800 meters löpare. Och det är Johnny Gray som tar täten, om inte hans landsman Lewis Johnson som är tänkt som hare tar över den. Jo, det gör han. Det blir Lewis Johnson som lägger sig som hare. Hararna har inte varit så särskilt lyckade här på Malmö stadion ikväll och det ser inte så lovande ut det här heller om inte Johnny Gray täpper till den där luckan. Fawzi Labi från Marocko har vi med här. Han är en grön tröja, duktig 800 meters löpare. Den som är trea nu är Kvisera från Burundi. Det är alltså Lewis Johnson som drar fältet före Johnny Gray. Och vad har vi Martin Enholm? Han är lite längre ner i fältet. Vi har också en intressant, ny, relativt ny finländare, Esko Parpala. Kille som har gjort under 1,46 i år. Men det ser alltså ut att handla enbart om Johnny Gray det här loppet. För där kliver haren Lewis Johnson av. Och Johnny Gray, årets världstvåa på distansen, är ensam där framme i täten. 1:43:39 har han sprungit på i år. Paul Ereng, olympiamästaren, har sprungit fortare än 1:43:22. Och det här blir en väldigt lätt seger för Johnny Gray. Men vi ska då titta vad vi har i övriga fältet. Var kan Martin Enholm visa bättre form? Det blir Gray och så kommer hela gänget med Jack Armour, den andra amerikanen, fram och lägger sig på en andra plats. Preliminär segratid för Gray 1:45:97. Sensationellt bra löpt av finländaren Parpala som ju låg två länge på upploppet men som fick väl ge sig alldeles på slutet, men som var alltså tredje man. Johnny Gray segrade på 800 meter. Vi kan berätta också att i trestegstävlingen hoppade Tor Henriksson mycket bra. 16:66, bara en centimeter från personrekord och nära seger, men han var tvåa efter Mike Conley från USA, slagen med 5 centimeter. Och att Sergej Bobka rivit två gånger på 5:81 i stav, där stannar Peter Widén på 5:51. Skulle Bobka klara 5:81 så får ni veta det i Sportnytt som kommer alldeles strax. Därmed tack och hej från Malmö.